Pälsen av Hjalmar Söderberg, del 2. Min hustru har varit kall och ovänlig mot mig på senaste tiden. Hon skulle säkert börja älska mig på nytt om jag tjänade mer pengar och om jag var klädd i päls. Jag har alltid känt att hon tyckte mer om John än hon gjorde förut, sen han skaffade sig päls. Hon var visst en smula förtjust i honom som ung flicka också, men han friade aldrig till henne. Tvärtom sa han både till henne och till alla andra att han aldrig skulle våga gifta sig om han inte tjänade tillräckligt. Men jag vågade, och Ellen var en fattig flicka som gärna ville bli gift. Jag tror inte att hon var kär i mig på det sättet. Jag tror inte att jag hade kunnat förföra henne ens om jag hade velat. Men det ville jag ju inte heller. Hur skulle jag ha kunnat drömma om en sådan kärlek? Det har jag inte gjort sedan jag var 16 år och för första gången var på operan. Men jag är i alla fall säker på att hon tyckte om mig den första tiden vi var gifta. Man misstar sig inte på sånt. Varför skulle hon inte kunna älska mig än en gång? Under den första tiden efter vårt giftermål talade hon alltid illa om John så fort hon såg honom. Men så startade han företag och bjöd oss på teatern ibland och skaffade sig en päls. Då upphörde plötsligt elakheterna. Min hustru tröttnade naturligtvis med tiden på att tala illa om honom. Henk hade ännu några ärenden att uträtta före middagen. Klockan var redan 5:30 då han kom hem, fullastad med paket. Han kände sig mycket öm i vänster axel. Annars fanns det ingenting som påminde honom om olyckan på förmiddagen, förutom pälsen. Det ska bli roligt att se vilken min hustru kommer att göra när hon får se mig klädd i päls, sa doktor Henk till sig själv. Hallen var alldeles mörk. Lampan var aldrig tänd annat än då han hade patienter. Nu hör jag henne i salongen, tänkte doktor Henk. Hon går så lätt som en liten fågel. Det är lustigt att jag fortfarande blir varm om hjärtat varje gång jag hör hennes steg i rummet bredvid. Doktor Henk hade rätt i sina gissningar att hans hustru skulle ge honom ett mer kärleksfullt mottagande då han var klädd i päls än hon annars brukade göra. Hon smög sig tätt intill honom i hallens mörkaste vrå, lindade armarna om hans hals och kysste honom varmt och innerligt. Därefter borrade hon huvudet i kragen på pälsen och viskade: Gustav är inte hemma ännu. Jo, svarade doktor Henk med en något svävande röst, medan han med båda händerna smekte hennes hår. Jo, han är hemma. I doktor Henks arbetsrum flammade en stor brasa. På bordet stod whisky och vatten. Borgmästare Richard låg utsträckt i en stor skinnklädd fåtölj och rökte en cigarr. Doktor Henk satt hopsjunken i ett soffhörn. Dörren stod öppen till salen, där hustru Henk och barnen höll på att tända julgranen. Middagen hade varit mycket tyst. Endast barnen hade kvittrat och pratat i munnen på varandra och varit glada. Du säger ingenting, gamle gosse, sa Richard. Sitter du kanske och grubblar över din trasiga överrock? Nej, svarade Henk.
snarare över pälsen. Det var tyst några minuter innan han fortsatte. Jag tänker också på någonting annat. Jag sitter och tänker på att detta är den sista jul vi firar tillsammans. Jag är läkare och vet att jag inte har många dagar kvar. Jag vet det nu helt säkert. Jag vill därför tacka dig för all vänlighet du på sista tiden visat mig och min hustru. Åh, du menar inte allvar, mumlade Richard och tittade bort. Nej, svarade Henk, jag misstar mig inte. Och jag vill också tacka dig för att du lånade ut din päls till mig. Den skänkte mig de sista sekunderna av lycka i mitt liv.